sigue esta compritare. Filiparon Bonami. Kamerberg, aha. Och Madsen Lovitz, Latino Dance. Ordningen är ju faktiskt så att det är samma som i täten. Filippa Poa och Mads kommer nog här snabbt på slutspurten tror jag. Guldmedaljörer 2015, Segersta sportryttare. Fantastiskt fina ryttare, alla tre, och det går för återväxten inom svensk ryttare.